And a bit of that. Show the deck! Show the deck! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oof. Ja, för fan. Det är 18 minuter det har gått. Så säg till bara. Säg till. Ja, men jag tycker... Ja, absolut. Ja, men det är bara att du säger till att det är slut på perioden. Vila lite. Tjåsan! Är den på? Va? Johan, kan du byta kamera på Tjåsan? Det gör inget, den tål det. Theo, han är rightare! Thank you.
Snyggt. Tänk på byten också, killar! Ja, jag tror det. Point. Puck out.
Snabbare byten! Ska vi bräka snart?
Nu har det gått en kvart. Ja, gör det. Det är inte så fort, det ska räcka ett tag. Jonsson, lugna ner dig. Spela ordentligt.
Här behövs det påfyllning där nere. Jag behöver också. Ja. Ja, jag tar det. Tack så mycket. Härligt! Snyggt!
Johan, kan du säga till frugan att tända lamporna så blir bättre belysning? Snabbare byta än gula! Oh,
Byte, kom igen! Byte! Kom igen! Snabba byten! Ingen vill byta. Thank you.
Grabbar, byta en boys, kom igen! Men byta nu! Snyggt gjort, Gurra! Jättebra! Fan!